Vi har vår gynekolog Helena kopp på plats. Vi ska prata om en sjukdom som heter endometrios- och också skillnaden på vad är vanlig mänsverk- som ju, eh, jag tror vågar lova att alla kvinnor har känt av eh, i buken. Och vad är den här okända och svårbedömda sjukdomen? Nu riktar vi frågan till Helena och säger god morgon samtidigt. Vilka symptom pratar vi om? Ja, det vanligaste symptomet på endometrios- det är ju det som står överst här och det är svår mänsverk. Vad kan är ni... svår mänsverk? Ja, exakt. Vad är svår mänsverk? Och då... Det är klart att olika kvinnor har väldigt olika uppfattningar om vad svår mänsverk är. Men man kan väl säga så här att om, om man tar en ipren och så räcker det bra, då är det inte svårt mänskverk. Men om man behöver kombinera ipren med alvedon eller ta till ännu starkare verktabletter... Då har man svår mänsverk. Det brukar också definieras som att man har en mänsverk som man tycker begränsar en i vardagen. Att man inte kan göra allt man har tänkt sig för att man har mänsverk och att man börjar planera sitt liv utifrån sin menstruation. Då har man problem med sin menstruation och då ska man gå till en gynekolog. Man kan också ha verk mellan menstruationerna och då tänker vi också framförallt på samlagsmärtor faktiskt. Att man har en djup samlagsmärta, inte så där precis när man för in utan liksom på utsidan utan att det blir en djup verk som kommer in i magen när man har samlag. Varje, varje gång. Då, ja, ja då, då kan det också vara ett tecken på en Vi ska visa lite bilder sen då, var de här förändringarna kan sitta som ger den här samlagsmärtan. Sen vet vi också nu att många kvinnor har olika former av tarmbesvär. Man känner sig uppblåst i magen och tarmen fungerar inte som den ska. Ofta går man till sin husläkare och pratar om sina tarmbesvär och får en IBS-diagnos att man har liksom irritabel tarm då kan man säga, men om den går i cykler och kommer i samband med menstruationen, då kan det faktiskt vara endometrios. Så det är viktigt att man tänker på som läkare när kvinnor kommer med tarmbesvär och fråga, har du besvär hela tiden eller kommer det i cykler hänger ihop med menstruationen. Du nämnde att du har bilder, jag tycker vi tar oss ja. till dem för att du kan visa ja. vad det är och hur det ser Precis. ut och vad det gör. Nu ska vi se här. Ta vi den första bilden. Det här är alltså en helt normal mage kan man säga. Här har vi en jättefin livmoder blank och fin, inga problem. Det vita här är äggstocken och här nere ser vi då helt fritt hängande äggledare som hänger helt fritt så där och kan fånga upp ägget som sedan åker in i limoden. Vi ser här hur blankt och fint och liksom slätt det är i slemhinnan mm. i bukhinnan. Och här kan man då se att så här kan då en se ut och det är ju då den här Slämhinnan in i livmoden som sitter på andra ställen och som då får för sig att den ska blöda en gång i månaden. Och då har inte blodet någonstans att ta vägen och då bildas dessa små blodfyllda blåsor då i bukhinnan. och De här ska ju sedan ta som hand av kroppen och då skapas det en inflammation runt här. Så man ser att det är mycket kärl runt de här förändringarna som är tecken då på att det är en inflammation. Mm. Eh. Eh, sedan kan det bli mer allvarliga förändringar, då, som här där vi ser större blodfyllda blåsor. Och då, när de här läker ut så, så kan inflammationen leda till r -bildning. Precis som när man får ett sår någonstans att det blir ett R efteråt så blir det också ett R in i magen. Men det blir ju inte vitt och hårt utan det blir istället sammanväxningar och här kan vi se då hur den här, äggledaren här den hänger inte fritt här, utan den är alldeles uppdragen och indragen här. Och då kan man ju också förstå varför det kan bli svårt att bli med barn när man har ändå metrios, när man har sådana här sammanväxningar, att det blir svårt för ägget att fångas upp av den här ägledaren och sitter det då blodfilda blåsor precis under livmoden här. Då blir det väldigt är, liksom, hårt och en ärvvävnad här, och det kan ge den här djupa samlagssmärtan. Mm. För det är precis här då som penis åker in och stöter emot och gör mm. att det blir smärtsamt vid samlag. Mm. Är det storleken på blåsorna som avgör smärtskalan också? Nej, det behöver inte alls vara. Tyvärr kan det vara så att de patienterna som har mest ont i magen, där hittar vi den här milda typen av förändringar. Medan de som. Kanske inte har jätte, jätteont. Där hittar vi den här typen av förändringar. Så man kan inte säga att smärtgraden mm. korrelerar direkt till det vi hittar sen om man då gör en operation. Och här kan man också se då om man har, som det blir som en stor blodfylld blåsa på äggstocken. Och den är då fylld med gammalt blod som ofta är brunt. Här är det lite mer lilaktigt men det kan vara brunt och då eh, kallar man det för en chokladsysta. Därför att Det ser ut som smält choklad, mm. det som rinner ut. Ehm, och förr i tiden så opererade vi väldigt mycket endometrios och tog bort endometriosförändringar tog bort och sådär. Men man har blivit mer och mer restriktiv med det. Därför att det man ser är att När man opererar så får man också med sig en del av äggstocken. Och då mm. försämrar man den kvinnans möjligheter att bli med barn i framtiden. sen. Så att mer och mer och är det så att Vi vill behandla i god Mm, för det, det, det är nästa fråga alltså, vad gör man, mm. om man om man lider av Ja och det allra viktigaste det är ju de här vanliga mensverksmedicinerna så att är det så att man känner att man har lite mensverk och man tar en ipren då har man redan en behandling mot en eventuell menometrios i form av antiinflammatoriska medicinen som då minskar den här erbildningen. Så det är basen för all smärtlindring vid endometrios, det är antiinflammatoriska mediciner. Men sedan så är det då som är den allra viktigaste behandlingen mot endometrios. Den tunnar ut slemhinnan både in i livmodern och då också ute i kroppen och gör att man får mindre blödningar och då får man mindre blodfyllda blåsor, mindre inflammation, mindre problem. Hur får man, får man det här? Ja, det, det finns ju i mängder av olika eh, framförallt preventivmedel. Då. Och det är antingen vanliga p-piller, p-piller utan östrogen, eh, p-stav, hormonspiral eh, och p-ring, ja, all, alla former av, av preventivmedel. Mm. Och då är det ju så att för, för en del kvinnor då, som verkligen inte kan fördra den typen av medicin... för det första ska Man inte ge upp, man ska pröva olika typer, för olika typer mår man olika bra på. Men För den, de kvinnorna då, som inte kan fördra den typen av medicin, så finns det också då andra möjligheter. att Man kan försätta kvinnan i ett tillfälligt, konstgjort klimakterium. Och då lägger man till östrogen, med en väldigt, väldigt låg dos. så att man inte får den här uppbyggnaden av uppbyggnaden Det låter som ganska stora behandlingar. Ja, för de allra flesta kvinnor så, så hamnar vi ju här. Att man, på ja, och det här är ju unga kvinnor som menstruerar. Och de allra flesta kvinnor har ju en lång period i livet när man ändå inte vill bli med barn och ändå behöver ett preventivmedel. Mm. Du är expert på det här, Helena. Det är därför du står här hos oss och berättar om det. Men vi har fått många mejl om, om folk som säger att. Jag blir inte tagen på allvar. Vad skulle du säga är kunskapen och vetenskapen om endometrios, konstlat svåra I, i, i vården idag? Vad, vad säger de om den? Alltså det viktigaste när man har mensvärk är att man får behandling för sin mensvärk. Vi som sagt försöker avstå operation därför att Eh, vi vet att vid operationerna så, så så kanske vi förstör mer än vad vi gör nytta. Mm. Ja. Så Vi försöker avstå operationer. Då är det viktigt att man får behandling. för sin och Får man behandling för sin mensverk, då spelar det egentligen ingen roll om det är endometrios eller inte. För du har fått behandling. Mm. Eh, sen är Sen Många kvinnor då som vill veta om det är endometrios eller inte. Men som sagt, tänk på det att man ska försöka avstå operation i det längsta. Operation är för de kvinnor där vi där behandlingarna inte hjälper, eller där vi faktiskt verkligen har ett, ett fynd som måste åtgärdas, till exempel en stor chokladsysta. Mm. kommer att uppstå mängder av frågor som du ska, efter det du har sagt nu, mm. gå och mm, titta på och svara på och klockan kvart i tio ungefär i nyhetsbordet. Det är ni som ställer dem. Ja, det är det. Ställ dem till Helena Kappallner på fraga.doctorn.attv4.se om en smärtor och endometrios vad man kan göra åt det till exempel.